och Sara Skyttedal menar därför att nästa regering kommer se ut så här, även om alliansen blir mindre än de rödgröna. Jag hoppas ju såklart att vi får en alliansmajoritet efter valet. Det kanske inte riktigt ser ut så, men det är min förhoppning. Om det inte blir så har ju Centerpartiet sagt att man då skulle vilja söka stöd hos Socialdemokraterna. Men det finns ingenting som tyder på att de kommer att vara något stödparti till alliansen. Snarare är det så att de vill att C och L skulle vara deras stödpartier. Så det här alternativet finns ju inte på kartan. Däremot så är mitt parti och Moderaterna tydliga med att vi vill regera det här landet. Och mitt parti har sagt att vi i alla lägen kommer rösta för Ulf Kristersson. Så det vet vi. Hur C och L agerar, det vet vi inte. Men vi vet att åtminstone det blir så här.